Det känns va? Ja, det gör ju det. Hej! Hej! Hej, här står vi! Ja, oh, nu kommer bussen. Ja, sorry. Du, hej och välkommen till Stockholm. Hej, tack så mycket. Vad ska vi göra? Planerat ändå. Mycket oplanerat. Nej, jag skulle inte hit ikväll. Jag skulle inte springa ikväll. Ja, just det. Men sen så hade du en sån strålande idé. Ja. Ja, och det var? Att äta surströmming. Jag har aldrig ätit surströmming. Har du det? Nej. Nej. Och grejen är att jag har sagt så här, ska jag någon gång göra det, måste jag göra det tillsammans med Niklas Lundberg. Mm. För norrlänningen där, han vet ju hur man äter surströmming. Ja. Så nu ska vi testa surströmming. Ja. Och tändstopet, deras traditionella surströmsinvigning, ja. Typ, eller hur? Jag är faktiskt orimligt pepp på det här. Ja, jag med. Alltså jag tycker det ska bli så jäkla kul. Och nu har vi rensat vår första surströmming. Och det var ju helt okej. Okay. Alltså jag har inte kreverat. Nej, gud mig. Men vi sitter också utomhus, det tror jag är en ganska bra grej för oss. Vi sitter utomhus och så ska vi testa den första klämma. Spännande. Hoka hej. Men det är kul också att vi gör det här seriöst, att det inte blir en sån här åh, det är så äckligt att vi öppnar den burken och så här. Vi måste göra inte respektfullt, det är ett hantverk. Precis. Ja. För du ska bara tas lite grann har jag hört. Det ska bara första vara lite, gången. Ja, som en krydda. Ja, livets krydda. Kan inte du på något vis berätta vad vi ska göra, vad och hur ska vi göra det här? Vi ska äta god fisk, surströmming. En riktig klassiker. Minst två gånger på sommar brukar jag ju säga. Det är så? Även. Det finns två olika metoder och det är lättast ifall man bara följer hur jag gör. Så man kan ta en fisk var. Det lättaste är att man lägger magen mot sig. Sen tar man bara lite av kanten och skär upp så att man får upp magen så här. Folk gör på olika sätt, jag har lärt mig så här. Så tar man bara ut det här på insidan. Typ så. Jag har lärt mig en ny metod de sista 6 åren. Och då gör jag så här, att jag lägger den, man försöker som vika ut det så här. Min mamma lärde mig inte så här, då hon fick gissa att det här är rätt sätt. Men det här funkar bättre tycker jag. Och sen så brukar jag bara ta gaffeln och trycka så här. Typ så här. Så man känner att den lossnar liksom. Bra. Och sen vänder man på den. Nu ska du som härifrån på ryggraden ska du som lyfta upp den. Okej. Okay. Nej, hon har ju börjat. Det kanske bara var. Det var lugnt. Ja, det var lugnt. Sen sa du att du skulle äta svartsoppa med det. Ja, men det funkar. Det funkar. Det smakar som det luktar ungefär. Fast mildare. Ja, men jag kan ta... Nej, det är fel ordning. Ja, det är, har vi gjort en liten klämma då, eller vad man kallar en sån här dubbel med allt det som ska vara i. Ja, jag tycker man börjar vänja sig vid doften. Mm. Det var någon som... nu kommer det. Det kan inte vara sunt. Det är ju inte så, det är ju inte äckligt. Det är en acquired taste. Alltså, men det är tillbehören som är goda. Det är tillbehören som mättar. Jag åt middag när jag åkte hit. Men det är som en kraftfull mesmör i liksom eftersmaken. Så det kommer sätta sig här uppe i gommen någonting som... Ja, det är ohyggligt potent smak. Men... Den här fisken smakar ju mest salt. Det är otroligt salt. Mm. Ja, men det är inte så att man baxnar. Jag hade ändå på en hel ganska rejäl fisk liksom. Men det krävs ju tillbehör runt. Jag håller på med min andra nu. Du håller på med din andra? Ja, men jag tror att det kan bli en grej. Sen var det ju sjukt mysigt här också, men ja, absolut. Vi kämpar väl vidare. Ja, vi gör väl det. Nej, farligt var det inte. Nej. Gud, jag tittar i skärmen. Ärligt. Ja, men det är en speciell smak. Ja. Men det var inte... Vänta. Så. Det var inte avsäckligt. Nej, det var inte avsäckligt. Jag förstår att det här är en charm. Jag skulle lätt kunna tänka mig att göra det här nästa år igen. Absolut. Mm.
Och jag pratade med Niklas om att vi ska göra en riktig så här äter man surströmming på riktigt. Nu, det här blir ju en ganska kort film, men mest bara för att visa så här, ja men vi har käkat surströmming. Ja, precis. Och så här tyckte vi, vänta, undrar om man kan zooma, titta, så där. Visst är den bra? Ja, verkligen. Skön vidvinkel. Ja. Snyggt. Ja, nej men det var inte avsäkert. Det borde ni göra. Ja. Det är ju mer liksom hela arrangemanget och hantverket kring det som man får lov att göra vid bordet som är härligt, tycker jag. Pysslandet. Ja. Sen är ju... Skrapa ur magen. Det är så här, jag vill lika mycket hoppas själva fisken på min macka, känner jag. Ja, det... men man är här. Ja. Ja, och det man har gjort det. Ja. Och man har numera auran utav att vara en surströmmingsätare. Så är det. Det är något att berätta. Ja. Sen är det ju så att jag kommer ju inte att komma till ert kontor imorgon. För att alla United Screensare som är här ikväll, den där ska ju ut imorgon. Och det kommer bli på arbetstid. En specifik toa som vi bara... som alla går till kanske. Surströmmingstoan. Ja. Ja, men så sprider vi ut för att få lite spänning på kontoret. Fan, förstår. Ja. Men du, ja men kul att ha varit här. Ja. Tack för att du följde med. Ja. Och ja. Vill ni se mer surströmmingssnack, tryck gärna på like. Nej, har ni några... har ni några tips på vad vi borde göra med surströmmingen? Är det någon speciell sort vi ska testa? Jag fick ju en jäkligt exklusiv burk från en liten by som gör en liten... Och den tänker jag vi ska göra med Niklas. Mm. Ordentlig liksom genomgång hur man äter surströmming sen. Det fick du för länge sedan. Förra året tror jag. Just det. Hur länge håller de sen? Ja. När sprängs de? 10-15 år. Okej. Ja, skriv gärna en kommentar och... Ja, imorgon är du tillbaka med en ny film. Hell yeah boy. Ja. Yes, så om ni inte redan prenumererar så gör det. Yes. Ah, skönt att vara igång. Ja, det är bra.